Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till Abborrfemman. Nu är det the final countdown. Det är det grande finale. The last of the day. Nu är det dags att vi ska ta en tank. Tar vi ingen tank är det game over. Tar vi en tank kan vi få med pokalen hem. Nu kör vi! Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till årets rafflande finalavsnitt av Abborrfemman Slaget om Norrland. Vi inleder med att kika på vår scoreboard där vi kan se att Team Upplev ligger i ledning följt av Jiggar.nu. Team Sporting ligger just nu på tredje platsen endast 1 centimeter efter följt av Böjda Spön och Sportfiskegiganten. Har du sett det, Patrik, att giganten har kommit hit? Jajamän. Då är vi inte helt ute på fel spot eftersom alla samlas verkligen som runt här. Nej, det är ju en het spot och det vet ju alla om också. Så det... Ja, det är stiva tag alltså. Det är olyckligt. Får jag nu säga att alla båtar ligger på varandra. Men ja, det är väl som det är. Samtidigt så kan man ha lite koll på vad alla gör nu. En som ser mycket nöjd ut. Det är en båt som är precis där som filmkameran var pekad mot precis. En 190 centimeters dansk. Har du Jesper Farkylling i båten? Jesper Farkylling! Jesper Farkylling, det är Benjamin Suscha. Fett muligt, det är långben. Fætter höjben, det är han Krösen, vad heter han? Han där som alltid har så mycket turer. Ja. Bättre. Kommer här. Släpp det. Det är lugnt. Det var inte så stor. Den var under 40, Stefan. Det är lugnt. Aj! Vi ligger kvar på samma spot och jag har väl tänkt ligga här åtminstone ett par timmar. Ja, vi får väl se vad det här ger. Om det inte ger någonting närmaste, säg 2,5 timmarna, då är det dags för oss att göra förflyttning och leta stort. Ja. Fantastisk avslutning av oss. Men nu gäller det, du måste ha ännu större fiskar. Ja. Så vi kämpar på här. Häng med. Häng med nu när vi snaskar loss. Är de där? Det är väldigt segt. Ja, det Inte verkar ett vara pet segt för allt. alla runt omkring. Ja, det verkar som att det dog av helt. Ja. Jag testar runt lite på olika beten. Nu hade jag på en Astrovibe här i Dofsingen. Jättefin. Ja, de är ju tuggar. Alltså sådana minifiskar. Bättre då? Nej. Alltså den är jätteliten. Ja. Yep. Vad tror du då? Nej, men man kan ju bli lite lurad. Ja, så har vi dit. Ja, den var liten. Nu måste jag byta keps. Nu ska den nätas. Då kommer nätkepsen fram.
så jag kan komma i, så kan bli in the mojo här. Mr. Net King Cool. Ja, du ser. Så gick det med den. Va? Var det hugg? Ja, jag hade flera hugg. Den tog i skatten. Den tycker lite skät. Där borta ska jag nätta den hela vägen in till båten. Och jävlar ska de få snaste. Jag vet inte hur det är med abborrfiske. Brukar du ligga så här länge på en och samma spot? Ja, Kan du leverera senare eller? det kan jag. Ja. Det är betesfisken här som ska ju äta. De går ju in och äter. Lite sol här nu så blir vi alla lite gladare. Kanske även abbarn. Jag är så spänd. Tänk om vi tar hem den här dagen. Det vore så kul. Där. Nej! 3 hugg hade jag i det här kastet. Helt galet. Jävla pet. Ja, men de går och tafsar på toppen bara lite grann, känns det som. Nu har jag fisk i alla fall. Nu har du fiske. En liten. Sitter vi plats. Nej. Jag hade fisk också. Första fisken efter lunch. Ingen uppgradering. Men... Du brukar ha uppgradering efter lunch. Jajamän, jag vet. Tog på en dropshotad The Slug. Då har han en fisk på andra sidan här också. Se om de kommer in ett gäng här nu. Det är bättre. Alltså, men det är not a monster. Har du klippt ner en sån liten mask lite? Ja. Nedarna fortsätter att leverera. Dock inget stort. En nerklippt Nasibo worm från Bite Oblique. Jag har klippt av några centimeter för känns som de är extremt kinkiga. Tyvärr är det småttingar der står under båten. Och då kastar jag hela vägen ut för att få ett långt drive, men de kommer med in och så tar de under båten och det är bärbisarna. Fina abborrar, men lite för smått. Lad han sjunka hela vägen ut och dra den hela vägen in. Tänk, der kommer stå en lite större på kanten och följer med in och tar den. Igen. Bärbisar. Fan. Det kan vi inte hålla på med. Det här går inte. Och jag har fått 4 på 3 eller 4 på raken. Och då kastar jag fan 30 meter ut bara för att släppa undan de där småttingarna där. Så följer den med hela vägen in. Så tar de här nere i alla fall. De är där och nafsar, men de måste vara så små. Ja, förmodligen. Va? Ja, förmodligen. Här testar vi en maskrigga med offset och linkhead. Ska dra den efter botten bara. Sen vi kan locka till något. De suger i sig den här. Här nere på botten så står det en stor abborre. Och så släppte jag ner jiggen. Och då steg fisken upp här. Men han vet inte. De är inte i stöten riktigt nu. Där. Nu, nej! Satan, där hade jag en bra fisk. Såg du det? Skit också. Jag hade en bra fisk där, Jonas. Surt. Då gick den. Och liksom sög i sig det hela. Då började han brottas. Ja, nu när fisket är ganska trögt då gillar jag att gå ner i spökastvikt helt enkelt. Ett Omen Black, 5-20 gram. Superkänsligt, superfint. Just nu kör jag dropshot, precis med 20 grams vikt. För att hålla botten ordentligt och dra betet sakta över, precis över botten. Jag tycker ärligt talat att det suger detta fisket alltså. Men vet du vad? Ja, men du vet, stå så här och meta med en jävla maskjigg. Tycker du det är roligt? Ja, det hade varit skitroligt om det small i grejerna. Ja, men det... Men nu gör du inte det och då blir det ju tråkigt. Det blir rätt trådigt. Glöm inte att du är av den negativa typen.
Ja, nej men det blir rätt rådiga hugg. Ja. Att du känner bara pop, och så sitter han liksom någonting. Ja men det är nog om de är stöt eller inte. Vilka färger finns det av dem där? Nasibo? Ja. Jag vet inte riktigt, jag provar en sån. Och bara tacklar den wacky. Nej, med jiggskalle. Så. Ja men du får nog sätta att tyngden i ena sidan i så fall och sen en enkel krok i mitten. Ja men då blir det nästan som ned ju. Det kändes inte rätt. Stor jävla abborre hade ju tagit men jag... Inte lätt att nätfiska i den här blåsten. Det var bättre eller? Nej. Fina fiskar är det, men det är ju... Den kanske är 35. Det spelar ingen roll, det bör inte mäta, det har ingen betydelse. Vi ligger 20 meter efter eller 12, så vi måste ha någonting. Ingen idé att mäta något 35 och det är skitsamma. Hoppa tillbaka. Förhoppningsvis så har vi några stora här ute nu. Ja, man får ju släva sig igen med det hela ner, de här ju. Mindre eller? Ja. Det är en liten kanske. Lång lina, svårt att säga. Sitt på tvären eller någonting. Ja, den är inte så stor. Så liten är den väl kanske inte heller. Jäklar, så röda glasögon. Jäklar. Jag tog den i glasögon eller? Ja. Jag tror att jag har glasögon på det. Ja, annars är jag vet inte varför man ska ha leech på sig. Förutom att se fisken kan man ska skydda ögonen. Utan glasögon har det gått dåligt. Jag kan väl säga så här, jag har ju 2 grabbar som jag brukar fiska med ganska ofta. Och de får aldrig fiska utan glasögon. För att det är bara ett litet misstag så sitter kroken i ögat. Så att, tänk på det. Alltid glasögon på när ni är ute och fiskar. Nu får den här vila då, den här lilla snorren. Vad kör du nu? Lilla slaggen. Jaha, blå. Ja, den färgen är ju så. Kanske ska ha långa pauser. Jajamän, så var det. Hopp, ja. Är det dags nu? Ja. Nu du. Nej, nu vart det inte. Är det gädda eller vad är det frågan om? Det är gädda va? Eller stora abborre. Nej, det är en riktig abborre. Oj. Det är en riktig abborre. Är han en upgrade? Jaha, det är han. Oj. Jag kan inte ta. Åh jädrar vad han far. Det är en jätteborre. Ja. Nej! Vad fan. Oj! Vad tjock han var! Bra Håkan. Jag sa så här. Man kanske skulle hålla lite längre pauser. Snask. Så satt den där. En fantastisk abborre. Han är så, ser du? Den här väger rätt mycket. Så han har riktig rygg. En fantastiskt fin abborre. Jag hade en napp precis när Jigga stack härifrån och här ser ni resultatet. Det var någonting som bet av svansen. Så nu får vi byta ut den. Ja, det har ju varit segt här. Ett bra tag småfisk har vi sett komma upp och vi har fått några själva. Och... Men ja, ett team kände att de var tvungna att göra någonting och det var nu. För det var botten härifrån. Så någon plan har de. Jo, de körde uppåt. Ett spår jag kan varmt rekommendera till det här nedfisket som vi har fiskat jäkligt mycket med här under abborrefemman. Det är Westin V3 Second Generation. Just detta jag håller i här, det är ett Texas och Carolina, alltså T och C. Upp till 10 gram. Perfekt. Det här är lite finlirat, man känner minsta lilla i grejerna. Alltså.
Och till den har jag en Shimano Ultegra 2500 SHG med lite grundare spolor. Så man inte behöver lägga på en himla massa flätlina. Jag får nu säga att detta är ett av de mest prisvärda kombona jag någonsin har hållit i min hand. Så att spana in det i de här butikerna som är i Abborrefemman. Du kommer inte bli besviken. Nej, jag vet inte. Jag ska nog ta den här som står. Jo då. Nej, den räcker inte. Den räcker inte, säger jag. Men det där kanske vi ska ha för att ta bort 34 bara. Nej, det är ingen mer än 34. Nej, det är det inte. Det är det inte. Jag kan mäta den om du vill, men det är inte det. Ja, men gör det. Mät den. Ja, okej då. Chefen säger att jag ska mäta, men Man vet aldrig. Jag tror inte den här är något uppgradering. 33. Fina, fantastiska. Hade jag varit hemma, kan jag säga utan att skäms, då hade jag blivit matad den här. Jag älskar abborre. Det är min absolut favoritfisk. Och fast jag är en stor förespråkare för catch and release, och det har jag alltid varit och kommer alltid att vara. Där ska man inte vara blyg för att ta fina matfiskar. En sån fisk är på 30, 33, 32 meter. Det blir ingen bättre så. Man ska inte vara rädd för att checka det vad sjöarna har erbjudit. Det här, det är fantastiskt. Tips för coachen? Ja. Ett fönsteruttag från balanserade vatten har visat sig vara ett hållbart sätt att få både bra mat och ett bra sportfiske. På vår scoreboard är läget relativt oförändrat, men Team Upplev ökade sin ledning med en ynka centimeter. Men trots att de är i ledning kan de snabbt bli nerpetade i ett vatten som detta. Nej, vad säger du? Hörde du, jag säger inte så mycket. Jag säger att det är ganska lugnt för tillfället. Vad säger du? Jag hann inte så mycket. Ska vi upp och leta istället då? Alltså vi måste ha en stor fisk. Det är klart de kan ju komma hit. Nu har vi mer eller mindre inte stött på en stor fisk här på 4 timmar. Ja. Så frågan är om vi inte ska försöka och släpper vi den här spotten. Ja, vi drar en chans då. Ja, vi måste göra det. Ja. Om vi inte gör det så tror inte jag att vi kommer träffa på den här 50 fisken. Så vi måste ha det, annars så kan vi inte vinna. Nej. Så att... är du med på det eller? Ja, ja. Då bestämmer vi det. Då gör vi det. Ska du sitta här fram eller? Det är klart, där händer ju ingenting. Jag tror fan att de kör till Sjöbo jiggar alltså. Sjöbo? Ja. 3 år också. Jag hade avbrott om att åka på det hållet alltså. Om man gillar fiska småfisk så åker man dit. Jävlar, vilket hugg. Jag bytte taktik och bara stod och smygveva så här. Ädrar vad han sa gis. Nej. Det där var en effektiv taktik då. Och jag vevar den bara. Det är ingen jätte det här men... Tank. Det var det inte. Den är jättefin. Ja visst. Har vi 40 fiskar. Den satt fint i min finger. Kolla den. Kolla den. Det är fina abborrar alltså. Jättefin. Se vad det lilla vän. Så draggar den på botten bara. Ja, i gigantens båt så tjoar de och kimmar. De har ju fått troligtvis en uppgradering. Ja, det ser så ut i alla fall. Ser så ut. Det verkar vara en fin fisk. Och kan inte plocka fram kikaren. Skopar hoppan. Det är vår största idag ju. Det är ju en höjning förresten. Det är vår första höjning. På eftermiddag. Ja. Yeah. Magiskt. Ja! Fan vad snyggt Rostan. Riktigt bra. It's a fucking tank! Jo, det är roligt ju.
Det kan till och med vara en höjning. Jag sätter på en sån Nexus Worm. Kapar ner den lite grann och smakar väldigt mycket salt. Bara sa du. Kanske en höjning. 31, 32, 33, 34. Fy fan. Igen här. Fy fan vad effektivt det här nätfisket är. Fast det blåser så här mycket. Det är helt galet. Det blåser 10-12 sekundmeter. Och ändå visar det gång på gång. Och sjukt effektivt det är. Här ser ni. Abborre. Kolla. 10 grams. Nu fiskar jag normalt inte 10 gram. Normalt fiskar jag bara 3 eller 5 eller 7. Eller. Men nu är det så djupt och det blåser upp. Då kör jag 10 gram skalle. Bite Obliques näthat. Med Nasibo-worm. Jag kommer inte ihåg vad den här färgen heter. Jag tror det är något motorlaktigt. Men de här maskarna, det är äckligt effektivt. Har ni inte testat det här, då tycker jag absolut ni ska pröva det. För det första är det riktigt roligt. Och så är det sjukt effektivt. Hur långt upp blev åkt upp? Han har långt om. Längst upp ska jag tro. Ja, men du vet, de pratar om fiska grynna. Kommer du ihåg du och jag fiskar någonstans? Det är ett alternativ. Ja, jo. Fast det är mycket fisk där. Men där har väl upplevt var det. Det vet vi inte. Och fisken kommer väl att gå där. Fick ju fiskar utanför då. Jajamensan. Okej, hittat lite betesfisk från brant, 14 meter. Så ska vi se om vi hittar några abborrar här. Framförallt av större kaliber. Ja, du vet, det är betesfisk hela kanten utanför det här gräspartiet. Jaha. Där är abborre. Ser du? Nu är vi högre upp. En abborre har jag sett nu. Ankra. Oj. Ankra. Vart är de utåt? Rakt ut här. Men vill de ha crank tror du? Nej. Jävla tjat om crank. Jag vill inte ha. Kör crank. Det vill de inte. Men du ser du ju alltså, det är inte bara hiva och dra alltså. Någonting är det ju som är lite lurigt med dem. Ska man gå på med de små grejerna igen? Om de inte vill ha den stora masken och köra dubbelskärten. Det verkar som de inte klarar det att gå upp och hugga. Nej. Vi har höjt oss 1 centimeter efter lunch. Har du slängt ut en sån här monsterkräfta på dem? Nej. Det ska jag göra. Där, nu. Nu är det crank va? Det är bättre? Ja, den där är bättre. Den här är bättre. Är det upgrade? Ja, det är upgrade. Kan vara. Inte säkert. Men det är en bra abborre i alla fall du har. Det är en bra abborre. Bra Jonas. Är det ett långt kast hade du där? Ja, mitt precis meter. Ja. Han vill inte upp den. Han är stånk den. Den här är stor. Jag hoppas det. Oj. Hoppas den bättre. Nej, han duger tyvärr inte. Nej. Synd och klar. Det var en fin. Fin liten borre. Vilka fan vad stabbiga de är. De är så tjocka och stinna. De har ju ätit fullt med mat. Ja. Nu ska det bli en stånkare. Jag berättade för Patrik precis att jag hade lite små nafs i den och sen blev det bara tyngre. Men han bara höll i jiggen så att säga. Släppa den långsamt över botten. Vi får se. Det händer ju lite nu. Sporting har fått lite småfisk. Giganten har uppgraderat en. Såg det ut som i alla fall va? Ja. Och vi har haft lite smånapp. Har fått några små också. Ja. Ja, en har jag tagit. Ja, jag är ganska oskyldig då. Det är så? Ja, jag tror det. Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte. Vi har inte uppgraderat oss någonting i alla fall. Vi har ett ställe till som vi ska se om det händer någonting på. Och det tar ungefär 1,5 minut att åka dit. De sket i detta nu och böjdes. De känner nog räcker det.
Och jiggar stackars. Är det vi som skrämmer bort dem röstar? Det tror jag. Du vet, de känner bara nu har de jävla... Plantorna kommit hit. Det känns liksom så konstigt att de har stått och slagit 47 och 50 och 48 och sånt här på denna platsen. Ja, det känns... Vi drar bara en massa skräp. Ja, nu har ni de andra också gjort det. Ja, men har ju kommit... Hela förmiddagen har ju kommit fina fiskar. Ja. Ingen höjning tror jag. Den är för liten. Men den här Nexus-wormen har faktiskt varit riktigt het. Och då knagade fantan man på röstan oss. Han klev av. Kändes lite tyngre. Vad fan? Känns den lite bättre? Ja, han släppte. Ha! Den känns bättre. Fan också! Den står i här. Jag är helt övertygad om att det simmar lite större där nere också. Den här kan vara bättre. Oj, nu fick de danskarna in, alltså en tank. Den kan vara, jag vet inte riktigt. Kan vara bättre. Kan vara bättre. När jag står in bland gangster. Fan, yes! Snyggt. Det är ingen tank, men det är i alla fall en uppgradering. Där står in bland alla de små gangster. Där står in som var lite bättre. Fick på Mr. Net King Cool. Där var det nätfiske, så kom den. Nacebo worm. Det är hur roligt som helst det här fisket. Det är... Aj, så det. Battlegubbe. Den här är 40, va? 40. Snyggt. Ja, men en 40, det är ju en uppgradering med. Du är en uppgradering med 6 cm. Från 34 till 40. 6 cm tjänar vi. Vi är fortfarande inte ikapp de andra, men det var ett steg på vägen. Nu tar vi in till. Ja, men ta och ankra då. Där har vi en bättre. Där är en bättre fisk. Här är det jättebra fiskar. Här är det riktigt bra fiskar. Vänta, jag går upp lite grann till. Ja, gör det. Så vi kan jigga upp på dem. Där har vi ett stim. Vi får bara hoppas på att det är rätt size på dem här nu. I alla fall en av dem. Ja. Eller 2. Ja, det här i alla fall. Det här känns... Nej, nu känns den inte lika bra. Inte hov? Nej, det är inte hov. Nej, men det är ändå något bättre. Något bättre, men inte... Typ 30. Kanske vi kan hitta någon liten bättre individ här i. Det står ju bland de där. Såg ut som var fint eko i alla fall. Ja. Det står bussekon här ute. Mm. Det är något, jag finner det något märkligt med tanke på lufttrycket. Det borde liksom bara vara galet. Det måste vara kylan som har gjort det. Ja, vi åker. Vi tror att vi måste ha miljöombyte. Vi drar inte av motorn, va? Nej. Eftermiddagsfiske har ju inte varit vad vi hoppades på riktigt. Jag har bara inte varit så igång så länge än, men när jag kom tillbaks här så var det lite sådär. Men vi fick en upgrade i alla fall. Med en liten ynklig centimeter. Alltid något. Men fisken är ju inte riktigt i taget idag. De vägrar att ta allting som rör sig ovanför dem. Jiggar, bladebeten, allting som går över huvudet på dem är inte intressant. Det enda vi har fått på egentligen vettigt är ju släpade maskar och dylika creature baits över botten, eller på botten rättare sagt.
Och så har de plockat dem bara. De har bara plockat dem från botten. Så det är lite knepigt det där. Men det är bara att kämpa på. Det går fisk här i alla fall. Och större än förra stället. Ja. Sen är det någonting som jag vet inte om det var. Gick förbi ekot bara, ekolodet. Nej, fy fan. Se på den fisken. Oj, oj, oj. Ja, jag lovade ju Karl en uppgradering här efter lunch och det tog lite tid ja. Men jäklar vad han snaskade i den. Det var helt galet. Än en gång. Ribbed Lucy. Helt fantastiskt. Ja, 44. Skål! Skål! Ja. Svinbra Karl. Karl. Ja, vi bytte ju spot här och levererade direkt. Så helt rätt beslut. För en gångs skull. Oj. Oj. 35. Det har vi haft förr. Nu händer det lite i alla fall. Ja, det känns som att vi gick på ett ställe som håller bra fisk här. I alla fall det finns större fisk. Definitivt, och det känns väldigt, väldigt bra. Fisk. Den är bättre. Den verkar vara bättre ju. Ja, en sån som jag på ett innan. Ja. Alltså. Men är en 40 fisk så är den ju rolig för oss. Det är det, kanske. Det är en fin abborre. Den petar ju ut något. Det är jag helt övertygad om. Då kanske vi ligger rätt på det. Jag tror det, vi gör det. $34. Ja. Tredje höjningen. Tredje höjningen. Är ju... Nästa fisk, nästa höjning, bara gör du en sån satans jävla beast mode. Så spräcker böjsar och hela skiten. Tror jag är sant. Ärligt talat, får du en 48 idag, då har du inget val. Då bara jag gör en liten lätt knuff över bord i så fall. Att vara medlem i Sportfiskarna är en självklarhet för alla oss som fiskar och njuter av våra vatten och vår natur. Bli medlem du också och stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Kom då Mackis, nu är vi alla över 40, det är ändå cool. Ja. Det är ju ändå coolt. Nu ska vi bara ha, nu är det uppgradering som gäller. Jajamän. Ja. Detta? Nej. Det var det inte. Men de börjar ta på blade jig nu. Det är ett gott tecken. De brukar trigga de stora. Liten. Men de tar dem alltså. Vad crazy de är efter de här. Men sväljer de här. Tar de när de ligger still på botten eller? Så fort jag håller den still. Ja. Jag skakar den så håller jag den still. Så håller jag vända lite 2-3 sekunder. Så fort den står still.
så är det bara, de bara suger dem in. De sidder jo helt inde i goddag. Ud og simme, kompis. Hente mormor. Hente mormor. Og det hjælper ikke, jeg kaster hele væggen nyt i. Jeg kan drå hele igen, hele væggen. Dyt, dyt, dyt. Smagt, når de står her. Jeg tror på, at de store, det var jo før, de står i ytkanten. Det er derfor, jeg bliver med at kaste til den. Før eller siden, så kommer der en, der tager der ytten på væggen. Det måste blive en, der tager på væggen ind. Bättre. Det är inte riktigt den här sizen vi är ute efter. Är det hov eller? Nej. Jävlar vilka fiskar det kommer på side. Eller på DI:n. Ja, lite bättre. Men fortfarande inte tillräckligt. Nej. Ja, men de är ju igång under oss, det är därför. Jag la mig bak för att han skulle dra med resten av gänget. Här var det en klans. Vart? Oj, oj jävlar, kolla. Vad fan, han ser vad lustiga de kommer upp efter man har vinschat upp. Då kommer de uppglidandes. Skitskumma är de. Nej, jag kastar. Orkar inte med det där jävla klonsande. Där. Dra en jävla 49 nu. Fräls oss. Vilken Nasibo har du? Har motorer som vanligt. Där, vilken jävla skrapning. Vilken skrapning. Han var bara, liksom, jag kände bara hur han knagde till i tandraden. Titta på ekolodet. På båda sidor har det snask. Den är ingen stor. Fisk. För en stund sedan hade vi varit glada för det. Ja, det hade vi varit. Var det neråt nu när de var? Ja, den här tog precis vid båten. Dagen börjar lida mot sitt slut och teamen börjar bli trötta efter denna intensiva säsong. Det är nu det gäller att hitta den sista energin och fokusera på att göra rätt beslut. Fisk har det kommit upp för samtliga team under eftermiddagen, men det är de där uppgraderingarna som verkar vara svåra att hitta. Med facit i hand så skulle man gjort precis så som de gjorde nu. Läget har slagits om fiskarna på morgonen och sen gett sig ut på lite äventyr framåt till eftermiddagen. Ja, och sen återvänt kanske då sista heta timmen. Man vet vad man måste ha då. En hjärna. Just det. Så att man kan liksom tänka. Ja, jag tror det var en fadals och lägga oss där bakom den jävla ön alltså. Ja, jag tror. Ja, jag såg det. Det var en fadals. Ja. Men det är lätt att se när man har facit. Så är det. Jag klarar högskoleprovet alltså. Alltså med facit. Ja. Vi ska inte ligga kvar här hela dagen, Mackis. Nej. Vi ska inte vara rädda för att flytta oss. Det blir liksom... Förr eller siden så drar vi. Vi ska inte vänta för länge heller tycker jag. Vi kan alltid komma tillbaka. Nu är det liksom gangsters som kommer nu. När vi lämnar det här, då ska vi smyga upp, testa där vi fick 44. Se om det står någon fisk där. Och sen efter det så... Det kan vi göra nu. Ja. Vi gör det nu. Det låter helt vansinnigt att vi lämnar en plats med fisk, men nu har vi lagt här någon timme och det är mycket fina fiskar, men de är för små. Det är liksom de stora, riktigt stora, de har gått lite för sig själva. Vi måste ha en riktigt stor, annars ska vi inte vinna. Så alla grabbarna ligger ju lined up här, så vi vill inte ligga bredvid alla de andra. Vi testar nytt. Då kör vi. Nej, Johan. Det här går inte. Det här går inte.
This ain't gonna cut it. Vi får flytta oss. Jag tycker vi lägger oss på den här 10 meters kurvan och letar till dem. Det här hittar vi dem inte riktigt. Nej. Fan, hade hugg igen. Har vi super bort Nedheadsen? Nej, det har vi väl inte. De är väl någonstans. Oförtröttigt nöta på. Det här är pannbensfest. Deluxe. Hugg på lång lina. Bra hugg. Jag tappar spöet. Vi behöver fortfarande 2 sista uppgraderingarna. Så vi kommer över 40 på allihopa. Men det känns som att vi har hittat ett bra ställe här. Och ja. För det är bra med fisk i området. Och det verkar finnas betesfisk också. Ja, ska bara få dem att hugga. Jag tror att det är många som har haft det segt nu på eftermiddagen. För många har ju börjat flytta omkring och kommer tillbaka till samma plats och flyttar omkring. Jag tror att de börjar känna lite stress. Och det förstår jag, för de har ju första platsen alltså, i hela tävlingen att kämpa om. Vi har haft mycket motvind. Den är bättre då? Nej. Ja, lite bättre då? Ja, kanske lite, men... Ja. Ska jag ha den? Nej, alltså så... Nej, det är inget. Nej. Nej! Känner... Ja, men den kan du nog möta ändå. Det tror jag inte, nej. Vi har ju mayhem här nu när alla stack. Det är bara jiggen landar och sen bara klick. Sen tyvärr är det inte den sizen som vi vill ha. Men det känns som de går lite ihop, alla de här abborrarna. Jag vet ju då när han fick den 50, då slet vi upp sådana 25-30 centimeter. Ja, men det är... Och sen helt plötsligt fick han en sån. Ja, det känns ju som de här Nacebo-maskarna är det de vill ha idag. Så att det är väl bara att harva vidare med en sån. Jag tror det är en tidsfråga när alla är tillbaka igen. Hur många centimeter ligger vi efter? Vi har 213 och de hade vid lunch 220. Ja. Vi behöver en tank. Ja, vi behöver mer än en fisk. Får vi en 50, då är vi 223. Ja, men de har ju också uppgraderat. Ja. Vi måste uppgradera 2 eller 3 fisk. Ja. Det är ju ganska hårda betingelser. Ja, vi måste ha en tank. Nej, men skit i det. Vi åker tillbaka i området där borta. Nu är vi ju bara via giganten. Kan vi lika gärna fiska kår där. Nu är det vi har inte fått där och fiska. Ja, det är det. Men vi måste ha en stor. Och det har tagit jättemycket stor. Vi har ingen vilja på. Det är bara gilleläget. Och gud har hänt den där så åker vi. Det är ingen annan. Det är som det är. Nu är det ingen kår där borta heller. Det är bara giganten. Vi måste skicka den här så den kommer upp. Nu vinner vi den här abborrfemman. Ja. Ta in nu du. Snacka inte så mycket. Vad vi tror så behöver vi en riktigt stor fisk. Och vi lägger sista timmen här och försöker att hitta den. Söker av kanterna. De står runt 10 meter. Så vi jiggar och vi kör ned. Och så får vi se. Jag vill åka in och kolla in i viken där. I den hålan som är längst in. Ja, men vågar vi det? Ja. Om de kommer? Ja, men sen åker vi direkt och lägger oss där. Va? Sen åker vi direkt och lägger oss men om där. vilket jävla hugg! Vilket jävla hugg! Det var en redig pannkaka. Bet han av? Var det knuten eller vad? Nej, han bet av. Det var ju en gädda. Det är bara... Hörde du ljudet i rullen? Knak sa det bara. Vi är rakt in i rullen bara. Det var en liten slackning så här. Stang så det var.
Du vet, det där tog helt stumt. Det var ingen liten varg som begapade grejerna. Men det ser ut att knuten gick upp, så det kanske var en stor jävla abborre. Nej, det var ingen abborre. Det var ett vidrigt gäddhugg. Lite mer än en timme kvar. Det vore hemskt skönt att få någon 40 plus innan. Ja, definitivt. Jag tror ju de andra har graderat upp också, fast det var trögt. Någon borde ha gjort det i alla fall. Så är det ju. Det måste vi räkna med, helt enkelt. Men vi har fått bra fisk, vi har varit i kontakt med bra fisk. Så just nu känns det som att vi ska nöta om på det här området. Och hoppas på att det kliver på er. Ja, det hoppas vi också. Sitter någon nu? Ja, men så pikar på bättre eller vad? Ja, lite bättre då. Jag tror inte. Jag hoppas ju hela tiden. Den får möta. De är ju inte blyga när de var logo eller. 34. 34? Ja då. Är det en höjning? Det vet jag inte. Jag får kolla. Jo, det är det. Vi hade 30, glöm att skriva upp den. Vi hade 33. Jobbar oss sakta. Mycket sakta. Men säkert. Uppåt. Ja, men det är ändå kul nu när det nappar lite. Det är lite bättre fiskar alltså. Nu är de på väg hit. Nu är Sporting på väg hit. Vad fick vi? 40 minuter själv på den platsen. Vi visste snart, det är bara en tidsfråga innan Böjda också kommer. Och sen tror jag alla avslutar. Fisk ju. Jajamensan. Bara i med bamsen! I med bamsen! Nu är det några platsbyte igen. Här har vi faktiskt inte haft den här platsen innan. Här har någon av de andra lagt sig. Nu är den... Böjda har legat här. Böjda har legat här. Nu ska vi visa hur det går till när man fångar tanks! Ja. Detta? Nej, det var det inte. Gangster? Ja, halvtimme kvar. Vi är tillbaka till vår första spot och försöker att leta upp den här stora fisken. Vi vet att vi behöver en riktigt stor fisk för att ha en chans för det här. Men som sagt var, det sista som överger en fiskare, det är hoppet. Och det är det vi lever för nu. Kom igen nu. Ja, jag gör så gott. Litar ju på dig. Jag litar på dig, ja. Ja, det är bra det. Det är bra det. Det här placet är ganska sönderfiskat nu, ska jag tro. De har sett ett annat bete här idag. Lyckas man lura någon här nu idag? Vi är lite desperata nu. Vi behöver hitta fisken. Vi har ett område här där det är en massa fisk, men de vill inte hugga. Jättejobbigt är det. Risken är att vi torskar. Det kändes så bra innan lunchrapporten i förra avsnittet. Nu känns det inte lika bra längre. Så är det. Men vi låg rätt långt innan. Men det räcker att de uppgraderar en till spottenfisk till en 45 eller någonting. Så. Vi skulle behöva 2 stora. Det är en riktigt jävla bra fisk. Men det känns ju hopplöst som det har varit nu på eftermiddagen. Dagens minsta! Det är inte större än vad betet är än. Ja, betet har ju ingen betydelse, verkar det som, på de här abborrarna. De slukar allt. Jo, kolla här nu. Jag filmar. Är det ruda? Är det ruda? Jag sa direkt det var honom. Han tog ett spinne.
Det är en tank! Det är en tank! Kom inte här med dina jävla grejer, dansken. Håll dig på din sida där. Ni hade inte ens hoven fram och det blev ju lite tråkigt. Vi fick besök i våran bar där i det Rudarsbete. Vad kör han med? Han kör med en halv maske och ett chatterbait. Ja. Jag kände det på honom. Jag stod och kollade, han ställde sig bakom och jag skulle se det. Jävla gangster. Vad sa du? Ja, han kastade rakt henne om mig. Så drog han sådana stora modhugg. Det känns inte som det sprutar upp fisk direkt. Nej. Förhoppningsvis så blir de i feeding mode. Och att de hugger på våra grejer då. Odlen vill de inte ha. Fasen, när jag kommer hem vill jag gå på cirkus och titta på Skäggiga damen. Finns Skäggiga damen på cirkus fortfarande? Ja. Va? Ja, det gör det nog. Jag fiskar på bra, Jonas. Där, jävlar. På chatterbaitet. Small det? Ja, stanna här nu. Ja, det blir. Jag kastar inåt. Är det där de vill ha nu, tror du? Nej, jag vet inte. Jag fick hugg på, jag körde med den här färgen. Och sen en Steve McVeigh-jigg. Nu har jag tub under oss. En hugg hårt. Missar den. Den där högg med du. Jaha. Men han, helvete. Den där högg faktiskt. Nu är han nere på botten. Ska vi se om vi kan lura upp den här filen. Mindre fisk. Stackars liten fisk med ett sånt mothugg. Han kom upp fort. 5 minuter kvar. Fick du med det? Man tycker att de ska leda den ut. Den är fan bättre ju. Där har vi en 40 centimeter. Du är fan klok. Nu har vi den. Fan vad bra Wester. Mannen, den bör väl vara 40. 41. Holy macaronis. Va? Där satt den. Andra fisken över 50. Jag skojar. Ja, det var samma beten. Nasaiborm från Bite of Bleak. Ja, den har fan varit bra. Den har varit riktigt het. Då gick det att fånga stor fisk på den också. Fin abborre. Tyvärr inte riktigt den storleken vi söker. 30-ish. Eller hugg direkt på droppet här. Ja. En gangster. En gangster. Nu ska vi köra. Nu mina vänner. På med nätbörsen. Isoskia Creeper. Ja, nätriggaren de fungerar men det är tyvärr fel storlek. Man kollar vad de sväljer dem. De vill verkligen ha dem. Ja, det var creeperen av med den ena svans. Det var inte tid att byta nu här med så här kort tid. Det får gå utan. Vem tror vi det har vunnit? Ja, jag tror Uppleva har vunnit. Ja, jag tror också Uppleva har vunnit. Jag är rätt övertygad om det. Och det har de förtjänat i så fall. Ja, de har fan fiskat bra och stora fiskar varje dag. Jag tror det är säkert de vinner dagen, men de blir 2 på dagen. Då hade de ju bäst Big Five. Och så de största fisken så kommer de vinna på det. Jag tror det var de som hade den där 48. Ja. Och sen lite småfisk. Och jag tror det var Ja, de hade in hög 40 med en 47 också. 46 eller något sånt.
Alltså, nu börjar faktiskt ryggen och kännas. Här fanns det ingenting. Här är inte någon fisk, här inte. Det är bra att du säger att du ska köra när jag nyss gjort ett jättelångt kast. Ja. Ja, det är bra. Då får du ännu längre kast. Släpp ut lite grann bara. Här då. Jag har haft en 47 bara. Det är hugg. Det är hugg då. Ja. Det där är en stor fisk kan jag säga det. Ja visst, men det hjälper ju inte när han inte fastnar. Det är hugg. Han blev väl förbannad för att jag håller på att peta i huvudet hela tiden. Det är som det är. Jag har kämpat och vi har kämpat och vi har kämpat. Och det har varit 3 tuffa dagar. Det har varit jättehårt. Tror du det räcker till seger det här? Nej, det beror ju helt på vilka det är som har lyckats där, helt enkelt. Har Jiggar eller Sporting lyckats, då är det ju jobbigt alltså. Då faller vi dit, men så är det. Jag är tvungen att ta ett beslut idag här. Efter lunch, möjligtvis att det var fel då, men det får vi se. Men det är svårt att släppa ett sånt här ställe, det är nästan omöjligt. De är ju här. Med så mycket stor fisk som går här ute, då väntar man ju på att det ska komma ett ögonblick när de tar. Den där kändes så lite fel. Har du provat den? Ja! Den känns ändå bättre. Nej, jag vågar knappt säga någonting. Den känns bättre förresten. Men jag vet inte alltså. Nej, men vad fan. Jag undrar om inte det är en gäddjävel. Jag tycker han går. Nu har jag min lina ute där. Okej. Ja, den är ju långt iväg. Nej, det är en abborre. Ja, men den är inte så jävla stor. Nej, den kändes fan bättre. Det är nog 40. Ja. Boom! Boom! Boom, boom, boom! För det röda, inte riktigt tror jag inte. Han slak den här Nexus-wormen som ingenting. Är ni beredda? Är ni beredda? Boom! En minitank. Den såg faktiskt större ut än vad den är. En 37. Jag trodde faktiskt att den var större. Den är jättefin. Jag hoppades ju på en 40. Men simmar tillbaks. Jag bytte färg till den här. Jag tänkte nu när det börjar bli lite kväll. En med mycket UV i. Syns bara i vattnet. Ner på 10 meters djup. Hett. Ja du Patrik. Sista kastet Ja. i finalavsnittet. Det ska bli väldigt roligt att se hur det har gått för de här 3 som har krigat om toppen. Ja, det har ju varit otroligt jämnt hela tävlingen. Ja, det har varit helt galet jämnt. Vi har inte legat på rätt sida av ribban. Nej, det har vi inte gjort. Men vi har i alla fall kämpat och vi har stått i och vi har fått fin fisk. Ja, inte tillräckligt många dock. Men vi tar ett sista kast. Jajamän, tar en dubbel. Kommer det uigenkendelige sista kastet i det års abborrefemmeren. Ja. Vi är rätt säkra på att Ublev har tagit hem det här. Och är det så det är dem som vill passa på att gratulera till segern. Den är väl förtjänt. De har fiskat fantastiskt bra. Stort grattis till Både Ublev på tävlingen och på räkfisket. Det kan också vara Jiggar som har vunnit. Så oavsett vem av det är så har de fiskat bra. Så bra jobbat. Så det är kul. Det har varit en riktigt kul tävling med mycket stora och fina fiskar. Vi har haft riktigt roligt. Riktigt kul har vi haft. Ja. Och tack för att ni har följt med. Jag hoppas att ni har tyckt att det var roligt också. Vi har gjort vad vi har kunnat. Japp, tyvärr så räckte det inte denna gången. Vi har ett kast kvar. Får vi se vad det är. Det är bara att ta en 52 så är det ny världen. Så kan ni klippa bort det här sen. Och så säger vi att vi vann istället. Jag har aldrig gjort en dröftan så det nej, inte tror jag inte det kommer hända här heller. Partner. Bra jobbat. Bra jobbat. Grymt jobbat. Jag tror du vill lägga till nu. Jag tror att vi har tappat vår andra plats. Det tror jag också. Det tror jag. Men jag hoppas att vi inte har gjort det, såklart. Men oavsett hur det har gått så är jag faktiskt fruktansvärt nöjd över de här 3 dagarna. Ja, det är jag också. Jag har fiskat bra.
Men vissa fiskar bättre. Ja. Vissa dagar. Så är det. Så att riktigt nöjd. Men det visste vi också att det här skulle vara svåraste dagen för oss. Ja. Så att jag är nöjd med dagen faktiskt. Sen får vi se om vi har tur att det faller in rätt. Men då ska vi ha jävla tur. Ja. Ja, men bra jobbat. Vi går in och kollar. Ja, detsamma. Ja, vi åker in och kollar. Vi åker in och kollar. Och tack alla ni som har tittat och tack alla ni som har hejat på oss. Ja, tack. Grymt. Bra. En snabb summering av abborrfemman för vår del. Jag tycker vi ska ändå vara nöjda trots att vi blir sist. Alltså, vi har skopat upp fisk, varit kul i båten. Vi har fått fiska i fantastiska vatten med fantastisk natur. Så, och hoppas ni där hemma har tyckt det var roligt att titta på oss. Och kanske lärt er något i alla fall. Eller hur? Ja. Så, Av de andra lagen? Ja. Alltså man har kanske gett ut ett och annat tips. Ja, Kanske. Ja. Men har det gött så ska vi in här nu och kolla vem vinnaren är. Spännande. Nu är det dags. Sista kastet för abborrfemman det här året. Jag vill kasta däråt. Vad sa du? Jag vill kasta däråt. Jag har kastat däråt. Jag vill kasta häråt. Mm. Ja, då får vi se hur det går. Jag tackar tittarna nu för att ni har följt oss och för att ni har följt abborrfemman. Vi har kämpat som galtare. Ja, för tusan vad vi har kämpat. Tack Jonas. Tack ska du ha. Ja. Vi får se om det räcker hela vägen. Det får vi se när vi kommer in. Fläck iväg det där skiten. Hiva iväg kräbban. Ja. Och jag tar mitt chatterblade. Nej, fan också. Bladed jig. Jag får inte säga chatterblade. Piss. Får vi göra om eller? Riktigt fet. Ja, det är en sån klotter i mitten. Den är jävligt bland. Ja, det är bra. Det här är bra. Riktigt god fullt. Nej, det här är en abborre för fan. Är det? Det här är en abborre för fan. Okej, det är på väg alltså. Jag satt det. Abborrfemman, slaget om Norrland, är avgjort. Grymt kämpat allesammans denna blåsiga finaldag. Resultatet lyder på 5:e plats har vi Team Sportfiskegiganten. Jag tänkte väl det. Tack. Finaldagen avslutades med 182 cm för Sportfiskegiganten som ju är säsongens vinnare av gäddfemman, men alltså ingen pallplats i abborrfemman denna säsong, men väl kämpat som alltid. På 4:e platsen i år har vi Böjda spön. De avslutade dagen på 212 cm. Trots fina fiskar på pappret så räckte det inte hela vägen fram i år. Det team som lyckats fiska till sig en 3:e plats är Jiggar.nu. Jiggar.nu, de avslutade dagen på 208 cm på en sammanlagd poäng över hela tävlingen samt Big 3-poängen på 14 poäng. Grymt fiskat! Det betyder att vi har 2 team kvar, Upplev och Sporting. Men endast en kan gå segrande ur slaget om Norrland. Och det är... Team Upplev! Ja! Härlig gubbe! Fan, helvete! Fy fan, nu släppte de. Är det dags? Ja, nu du. Sån viktig fisk. Vi har haft ett magiskt fiske.
Ja, det var ett helt fantastiskt fiske. Men samtidigt tycker jag för egen del då, det är kamratskapet med alla lirare runt här som jag tycker är fantastiskt. Det är inte bara fisket utan det är det vi har gemensamt. Men oj, vilka abborrar vi har dragit de här dagarna. Fantastiskt kul. Ja. Nu måste vi ta kyssa buckran-bild här. Och det betyder att på en mycket värdig andra plats har vi alltså Team Sporting. Det var jämnt på toppen och en rafflande final. Men ni tar också med er en massa fina minnen antar jag. Absolut, det var en fantastisk resa. Det är otroligt fina fiskar. Ja, det har varit fantastiskt kul. Fisket framförallt, men precis som Upplev säger att alla har fått så stora fiskar. Det har varit så bra fiske. Kul alla avsnitt. Ja. Och spännande till slutet. Vi är inte bättre än så. Nej. Härligt! Slaget om Norrland har varit helt fantastiskt och ger alla en stor jäkla applåd. Där gjorde ni riktigt bra. Vilken säsong! Underbara glädjescener från Norrland och återigen ett stort grattis till Team Upplev som tog hem segern i årets underbara abborrfemman-säsong. Vi vill tacka alla er där ute som följt och supportat, samtliga i produktionsteamet och alla inblandade. Hoppas att vi kunnat underhålla er. Jag heter Lubbe Pytel och du har tittat på Abborrfemman 2023, Slaget om Norrland.